cirka 100 meter kvar till start. Mittebanan 4, King of Everything. 4, King of Everything till ledningen för ett Ikaros di Quattro. Galoppen bit ner för 10, My First of Spring. 5, Upcoming Artist utvändigt. 2, andra spår. 3, LL Royal. 3, Inner. 2, Vim Spinelli. 9, Deliver. 3, Ytter. Med som 4, andra spår. 6, Residual Trust. 4, King of Everything har ledningen, kommer upp till 500 meter. Kilometertiden är 12,9 med i ryggen 1, Ikaros di Quattro. I andra spår, duon 5, Upcoming Artist 3, LL Royal, 3 ytter, 6, Residual Trust. 3 på innen, 2, Vim Spinelli, 4 inner, nu för 9, Deliver. 11, Go Around med som 4 i andra spår, 50 ytter, 12, Mektor. Med invändigt även 7, Deal is a Deal, 8, Super Sara. Upp till passeringen för 1000 meter med 4, King of Everything främst. Kilometertiden 15,3. I ryggen 1, Ikaros di Quattro. I andra spår 5, Upcoming Artist. 3, LL Royal som i sin tur följs av 6, Residual Trust. På innen 2, Vim Spinelli. 9, Deliver. Längd ner i andra spår 11, Go Around and Mektor. Deal is a Deal, Super Sara avslutar tillställningen som nu går ut på långsidan. Med 700 meter till målan för det gör 4, King of Everything. Har en lucka till utvändig 5, Upcoming Artist. Med där på innerspår 1, Ikaros di Quattro. Attacken kommer från 3, LL Royal som är på gång via tredje. Långt fram dock till ledande 4, King of Everything. Som just nu drar undan ett bra tempo där fram i ledningen med lucka till 1, Ikaros di Quattro. 3, LL Royal, 4, 2, Vim Spinelli. 4, King of Everything är nu vid upploppets början. 4, King of Everything för 1, Ikaros di Quattro. Där bakom LL Royal, Vim Spinelli. 4, King of Everything med kort bit kvar tillsammans med Claes Svensson. 4, King of Everything. Han är fin, King of Everything. Oj, oj, oj. Snacka om skrattmatch. Nu fick han ju ledningen väldigt billigt. Men det är tack vare att han är så pang, sorry, så satt han där. Han körde sig till ledningen. Ja. Va? Så att, sen sitter han ju bara, sitter ju bara fisåker här. Alltså. Det är ju mycket man. Men undrar om inte de är etta, tvåa, trea de här som jag trodde. Ja, invändigt ett Ikaros di Quattro till andra platsen. Och sedan var det väl LL Royal.